Jag är här uppe. Ja. Det är lugnt så här. Va? Vill du inte in någonting? Nej, jag ska inte göra några dumheter. Startar om sig själv nu? Ja, man knallar så trycker på att klicka igen, då startar om sig själv. Om man öppnar grinden eller vad sa du? Nej, för den tröden jag provade öppna här, det var att stanna det helt hemma två våningar. Så varje gång du gör det så måste man trycka igen, då kan man till och starta om sig själv. Allt är det om man öppnar grinden. Mm. Läskigt, då fastnar man ju. Tja. Ja, det är fel. Vad är det för fel då? Ja, jag vet precis vad det är för problem. Rycker någon i dörren där nere? Då stannar vi. Jag hade precis på att åka upp. Så kommer någon där. Ja, hon rycker i dörren. Då tvärstannar hissen. Skattar man korgen öppna dörren så åker korgen ner och ställer sig i det som sen är det går att åka igen. Men den ska ju inte kunna bryta av att du så rycker i dörren. Det är ju fel. Nej. Kan det vara kontakten just den dörren? Något gående steg. Vilken dörr var det? Frågan om det som lär in. Mm. Vad ska du göra? Ska du rycka här? Vi stannar här då. Det kan vi kolla så här då. Nu är dörren längst ner. Gå här. Så när det står folk så här och fastnar, korgen stannar. Då är det för att någon står igen och rycker den här. Och så vi sätter upp en sån lapp då. Nej, det är fel. Den får vi fixa igen från hisskraften på hit. En hiss får inte stanna för att du rycker in ut i dörr. Då är det fel. Då är det liksom... Då funkar inte lås på någon sån. Nio.
får prova på det nya täckta felet. Vi ska skicka upp det till nya då. Ja, precis. Ja, dörren är ju fortfarande öppen, de kanske inte är tillåsat. Nu är nu. Ja, det var både dörren och innerdörren som inte fick ordentligt. Ja, han får se så här, han har lite att göra när han kommer. Mm.